kärleksattack på svensk hiphop. Med Anne Tist. På svensk hiphop. Får man rappa mer eller? Vad vill du göra? Vill du köra? Är du redo? A cappella. A cappella. Varsågoda. Kör. Kör. Är det a cappella? Det är a cappella nu, kör bara. Ja. Okej, har du hört om han från söder om söder, skarpan som rullar på pubbarna nedanför skrapan? Vad händer Ted ut i Jakan? Vem kan det här som mitt lag kan? Lykter som skiner på gatan, musik för lirare som klagar, dricker och skiter i lagar. Magstark från vita till bågen till skinnis tillbaka, från tigris till movits till dickens till bara de riktiga svinen som klarar vin, piv och sprit, linor och skit hela dagar. Hästen matan, mashup på fest om hatan. Uppmärksamhet, bok, bräck, jag tar allt jag kan. Så kompis fram med pavan, ni svalnar, jag asvarm. Håller skiten vid liv som vi jagra, rider på biten som inte fanns. Fucka upp, vi smuts, ni super avfall. Nog talat, vad, vad?